Hej och välkomna till första intrycket. Och idag ska vi kolla på Django Untour. Och den här filmen är så fucking hemsk. Så vi tog med Johan till att kolla på den här filmen också. Vi kan inte gilla detta själva. Liksom. Nej. Vi behöver någon till. Vi har försökt titta på den här filmen tidigare. Vi har sett hela en gång. Vi såg hela i somras, tror jag. Jag känner mig grundlurad. Nej, bara Johan, kan du komma hit och kolla på Django Unchained? Vad fan är det här? Det är uppföljaren, Johan. Ja. Vi lovar, den är jättebra. Där var den där jävla läskiga räven. Ja. Taglinen är, man behöver inte ha talang för åka på turné. Och det säger, det är för talande om filmen alltså. Precis. Det är liksom, man behöver inte ha talang för att göra filmen. Nej, precis. Det de försöker göra lite i filmen också är ju att vara lite så här självmedvetna. Bara, vi vet om att vi är lite dåliga, va? Mm. Men ni är sämre än vad ni tror. Det är en jävligt rolig attityd. Så här. Ja. Om man bara är medveten om att man är dålig, men det är okej. Liksom, ja, jag vet, jag slår min fru, men det är dåligt av mig. Alltså, jag vet om det. Eller? Liksom, en liten vink. Detta blir tredje gången jag ser den här filmen. Tredje? Ja. Jag har sett den en gång med Johan Larsson också. Har du gömt undan alla knivar och sånt? Typ ja, jag, gör, alltså, det, jag hoppas ni har tagit bort alla. Ja, bara. Alla vassa. Jag vet typ ingenting om denna. Nej. Snart kommer du veta alldeles mycket. Ja. 3 sekunder in så kommer du vilja dö liksom. Mm-hmm. Det kan väl inte finnas några så dåliga filmer. Har ni verkligen sett så många dåliga filmer? Så klipper vi till när du sitter och så här skriker. Ja. Nej! Johan, sista ord. Jag vill inte dö än. Inte än. Nej, inte än. Just wait. Så här långt vill inte jag dö heller. En minut. Nej, jag är bra hittills. Blir det någon Oscarsgala eller? Det var humor då alltså. Det vi såg var ett inslag av humor. Mm. Det var där man skulle skratta. Skämtet här är då att han håller i telefonen med fel hand. Det är också, det är lite humor. Det är lite kul så. Det är quirky, va? Mm. Och så är det jämkats också. Det är också lite kul, man ska inte klippa så. Liksom. Ja, just det. Precis. Det blir dåligt om man klipper så. En liten vink. En liten sån. Liten referens till dåligt klippta filmer. Nu filmar jag har några distanser här som ska räknas innan klockan 1. Så det är skitbra om du kunde ta det. Bra, tack. Skit. Kolla, nu ska jag mäta alla dem också ju. Amen. Så tokigt. Oj. Men de går ju på lunch. Nej, och så ska han sitta och mäta ju. Det är som att de mobbar han eller något. Det är ju lite kul. Ja, det är det. Det här är referens till deras högstadie. Deras barndom. Det här var bara grejer. Ja, men här tänker man, det kanske kan bli lite kul ändå. Ja. Lite så här dåligt på Tim and Eric-viset typ. Ja, fast inte riktigt. Ja, dåligt som Montefianton 2010. Det de vill här är att de som tittar nu ska skratta åt bara fan vad awkward det är. Men folks genuina reaktioner är den reaktionen som de i publiken har. Och sitter och stirrar ut i tomma inte. Man fattar ju vad skämtet ska vara. Ja, men det blir så awkward så att det inte funkar. Hur man ska komma ifrån att det är awkward, men det blir för awkward. Typ. Det är awkward på fel sätt liksom. Ja, så de tror inte på detta själva riktigt. Jag lägger ner. Kom igen nu Niklas. Vinnande trio, fan som Knattarna och Charlie Sänglar. Tre med någon baby. Visst, det är jättemånga så här filmreferenser också till mycket bättre filmer som får en till att vilja se de filmerna istället för att se den här filmen, vilket aldrig är en bra grej. Tre med någon baby då. Det är precis, den filmen är bättre än den här filmen och den filmen fucking suger, så jag menar, det är ganska illa. Jävligt suger. Ja, vadå, vill du inte se Tom Selleck sköta ett barn? Har du inget hjärta eller? Jo. Tänkte väl. Alltså där undrar man, var det där ett skämt? Ja, eller var det bara någon som råkade köra in på inspelningen? Nej, så jag tror det där var ett planerat skämt. Antagligen så var det. Mm. Det skulle kunna vara vilket så. Mm. Jo, det skulle det. Jo, nej, det var inte det jag menade. Typ, jag menade, ja, det skulle kunna vara vilket så. Fel hand igen. Shit. Det är ett running gag nu. Ja, för tänk, han kanske är vänsterhänt. Så det här fan. Han gör så. Hade det varit det så hade man tittat roliga. Ja. Det är bäst att man håller en av det. Jag hör korrekt. Lycka till med filmkarriären! Ja, fan, mer talang än du i mina bajskorvar! Det är säkert så att detta är säkert självupplevt också. Det här är så här den här filmen kom till. Har jag missat något eller vet vi varför han springer som han gör? Nej. Nej. Nej, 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 nej!
inte klarat! Jag sa jag skulle ha mina stålar! Skyll dig själv! Det är lite Lille Bengt. Fast här... Lille Bengt var bättre. Alltså, ja. De här är mycket äldre också. Ja. Ja. Alltså Lille Bengt var på fullt allvar. För Lille Bengt hade också lite av de elementen av att vi vet om själva att det här är dåligt typ. Ja. Jo, men... och sådana grejer. Det kan ju vara kul. Ja. Men inte här. Nej. Det andra det är att du säljer arslet av dig på en riktig explosiv dunderturné. Fattar du? Du borde ha så här djup suck counter under det första intrycket. Alltså man kan ta en sekund då. Ding, ding. Hur är det med självmordskänslan? Är det dags? Jag bara så har ju lärt oss att hantera den här filmen nu. Det är intressant att se hur du blir krossad av den. Jag känner ändå så här annalkande självmord. Ja men typ. Absolut. Nu kommer en riktigt tokig grej. Ja du jävlar, du kommer att skratta röven av dig, okej? Okay? Ja. Va? Det var ju inte så stor. Nej. Oj. Nej. Oj vad knäppt, det var ju ännu mindre. Ja. Så stor var inte den första bilen nu. Nej. Den verkar gammal också. Och vad var knasigt, de har satt tre sådana på raken ju. Det är ju, vilken var oddsen för det eller? Ja. It's an action. Det är gamla kortfilmer. Så länge man har ett schysst omslag så köper folk vad som helst. Jag menar det. Case in point. Case in point. Du, det kommer en råtta eller något där bort. Det kommer en mardrömsmaterialet här. Ja, fy fan. Titta på det. Och så är den ju tokig också. Ja. Var det värt att göra den här filmen? Nej. Det var ju en av de här stuntmännen som dog för oss. Det var bara värt det. Det är också så knasigt att de får tag i en sån konstig pedgrej. Ah, jo. För mig att Anders och Måns hade med det i någon säsong av Anders och Måns. Att de körde omkring i exakt en sån, fast den, ja. Ja, det är ju därifrån de fått det. Precis, va? Snott det därifrån. Ja, det är deras bästa album, Pick Up 56, va? Ja. I'm right, though. Bra. Ta det utanför sen. Jag vet lite tidigare, men jag hade skönt drag på vägen. Du, jag tänkte det här med pengarna. Jag kan få dem i förskott. Alltså, man kan ta så här långa partier när vi bara sitter och stirrar. Ja. Ja. Ja, men halva bilen kommer ju vara. Ja. Alltså. Måste inte ha Niklas som har sinnen. Ja, men Niklas lägger vi in digitalt efteråt, som i Sagan om ringen. Ja, det är ett också. Sådana här grejer där kan man tänka, tanken är rolig. Ja. Genomförandet är inte roligt. Mm. Ja, det är faktiskt ganska många sådana idéer i den här filmen. Där bara, det här hade kunnat vara roligt om man hade gjort det väldigt annorlunda. Mm. Precis. Men det känns också lite grann, med tanke på att detta är liksom en riktig film och de har haft bra utrustning när de har filmat det. Det känns som det är till nackdel för det. Hade det här varit mycket charmigare om det liksom verkligen varit så här skitkameror eller såhär. Ja, något skit på YouTube liksom. Ja, exakt. Skit på YouTube, ja. Ingen DVD. Det har varit mycket charmiga då. Ja. De kanske blev lite nervösa själva och de bara såhär shit, ska vi knasa loss för sen ska vi gå upp på DVD. Men, för de levererar liksom inte riktigt. Man känner lite grann samma här, att det är liksom såhär gäng snubbar som tror de är skitroliga. Det är precis som det. Precis. Det är en till som vill dö. Ja, vi är inte ensamma, vad skönt. Ja, visst ja. Okej, vad händer? Ja, jo. Nu jävlar blir det effekter då. Men alltså, den där grejen, att det bara samlar snubbar överallt. Yeah. Det är en sån grej som kan vara rolig. Yeah. Om man använder som att det är liksom, detta är något fult och dåligt. Alltså, de använder det som att det skulle vara fult och dåligt, men det är inte kul. Nej, det är inte roligt. Mm. Har vi missade de här skitroliga grejerna sen tidigare, så får vi närbilder på dem nu. Åh, vad skönt. Ja, jag missade det, så det var ju... Nu kan jag sova gott i natten sen.
Jag försökte höja mig själv där. Skönt här på mitt försök. Precis. Det är en road movie. Det är som road movies bygger på isär karaktärerna typ. Att den gör det och den gör det och den där. Här vet man liksom ingenting av något. Nej, typ. Nej. Dels också att de har ett tydligt mål. Att typ såhär, de ska till något ställe typ såhär, eller någonting såhär. Alltså road movies bygger liksom mycket på att man diggar deras häng på något vis. Mm. Det känner man inte riktigt. Vad ska jag vara där? Precis. Inte så dumt va? Nej, verkligen smaskens. Ja, hur äter man en korv? Ja. Hela svansen här, jävla knasigt. Ja. Mm. Fan vilken jävla skrattfest det här är, grabbar. Vad säger ni? Och det här är ett skämt om Ikea där. Det är opraktiskt med dem, deras möbler. Jaha. Ja. Det är jag, okej. Ska det här vara något att se det här? Det var ett bra citat annars om filmen. Ska det här vara något att se? Det borde ha skrivit på omslaget, tycker jag. Faktiskt. Blir det något kaffe eller? Jag var tvungen att mala bönorna. Det är också lite sån här, du vet, sån här nakna pistolen bakgrundsskämt typ så här. Mm. Fast inte alls i bakgrunden. Nej, precis. Voice-overn där passar ju inte alls med det som hände i nej, bild. Man fattar inte vem av dem som pratade. Nej. Typ hur, nu efterhand kan jag fatta, okej, de måste ha tänkt så här. Ja. Men det var, nej, det var inte så bra. Nej. Ja, fy fan. Nu ska du få din jävla nolla! Ja, just det, det är väl hans pappa, det ska jag föreställa, tror jag. Ja. Det är väldigt freudianskt där. Ja, jo. Och det introducerades nu. Precis, det fanns inget så här. Ja, ja, ja. Det hade megat mer sens om det var hans snubben med, som stör hans band. Ja, det hade fortfarande megat sens. Men han hade fått som att man hade förstått tanken. Vad hände med den killen? Den där jävla filmarna, han är så jävla dum i huvudet. Den menar nästan. För jag skulle bli en stjärna. Det här är lite podcast. Mm. De har dansat allting liksom. Stackars, de dansar. Mm. Jag känner ju verkligen med er liksom. Håll tillbaka tårarna nu, Johan. Kämpa. Alltså det här var inte bra eller kul va? Nej. Men ändå är det typ steg upp från vissa andra grejer av filmen. Det säger ju mer om filmen. Ja, det gör ju det. Hur känner du? Hur känns det i halvlek, Johan? Vi är halvvägs igenom skiten nu. Med självmordstankarna. Är det, de börjar alltså, poppa upp. Det avsnittet är ju lite bättre. Det var lite bättre här än vad det varit vissa delar av filmen. Mm. Men alltså, jag vet inte, jag känner lite grann också att jag vill inte vara för hård mot dem. Jag känner att det kunde varit vi om 15 år. Eller 10. Det är ju kul i sig att de faktiskt har lyckats göra en långfilm. Yeah. Nej, men det är så man känner liksom. Yeah. Att, det är lite här, det är kul att de håller på typ. Ja men typ, det är lite så. Jag vill bara springa på den. Skriv upp det bara. Om vi ska ha en anteckning så ska det vara fan bra rövspringarna. Mm. Här kommer maten. Perfekt! Det ska bli jättegott med lite korv. Det skämtet var slut där alltså. Ja, jo, det där var skämt. Jag kan tänka mig, det där nu varit ett sånt skämt som har varit roligare att läsa än att se det. Det hade inte varit så roligt att läsa heller. Men det hade ändå varit roligare så att... Det hade funnits en build-up till det. Ja. Och det hade varit bra skådespel. Bra klippt, bra upplagt. Det hade varit... hade kunnat vara kul. Jag tror dock att build-upen skulle vara innan han var på Ikea och köpte korv. Att det var, och han bara, fan jag gillar inte korv, jag måste se till så vi får bättre mat. Det var build-upen bara. Jag tror nästan det gör det för mycket kred. Ja, att kanske. Men att det fanns en tanke där. Jag försöker vara snäll, okej. Okay? Ja. Det är svårt som fan. Jag blir för frukost. Din bror vill ha tag i dig. Inte är hans bror. Det kunde de kanske förklarat på något sätt. Det skulle nog vara en twist här, tror jag. Ja, fast alltså, det känns ju inte som en twist. Det känns mer bara som att... Ja, men deras tanke är det. Ja, jo, det är deras tanke, men det funkar ju för fan. Jag menar att det var en skit på twist. Okay. Detta är ändå ganska nice. Och se honom med slagen. Ja, precis. Och ge mig ett badminton. Ja, precis. Stopp! Nej. Kom igen, för fan. Kan inte dö nu. Det här, man ska höra liksom extremt överspel istället. Fan, vad läkert. Ja, men lite så. Tänk om man håller på att dö, vakna upp. Och det var mötare, den där jävla mardrömsräven. Ja, precis. Jag vet inte. Ta tillbaks mig. Ja, precis. Låt mig dö. Är det romance på gången? Så du menar att du fick betala för rummet? Det där var så jävla dåligt gjort.
Ja. Så menar, alltså, det är det här jag menar med att man liksom vill begå självmord. Det är så. Vad var det där ens? Det var någon liten leksakshaj såg det ut som. Jag vet inte, det skulle vara ett skämt antagligen. Som allt annat i den här filmen. Mm. Försök till skämt som misslyckas. Om man undrar vad är det som händer, ja, det var ett skämt. Ja, det ska vara skämt. Ah, okej. Okay. Vet du vad jag tror? Vadå? Jag tror de har spelat in hela filmen två gånger. Och en gång så var det var här en annan karaktär. Som var ännu mer intetsägande än Gregor. Så bara, nej, det här går inte riktigt. Ta på den här dräkten så gör vi om det. Säg inte ett ord under hela. Ja, precis. Och sen dess har hon försvunnit. Mm. Har du någon bild på? Ja, jag har ju det här fotoalbumet som så där ser han ut nu. Vad var det? Vad var... Det roliga där, Basse, det var ju då att hon tog fram ett sånt här, ett album. Och så tänker man kanske, han kommer inte se ut som en räv i den väl? Och så såg han ut som en räv i den. Mm. Det var skämtet. Kul. Det är så uppenbart att det alltid är som att det fattas en punchline. Och ena sidan finns det ingen bild att det fattas en punchline. Men man känner igen att, ja, det är ett skämt på något sätt. Ja, jo, jo. Vi har de här DVD:erna som kostar 60 kronor. Och det är massa titsenäck. Känslor och sånt på den här. Det är en bra filmtitel. Tids en känslor. Och sådär. Och sådär. Åh gud. Ja. Ja. Hur nära är det? Att det tar slut? Hur nära är självmordet? Ja. Det är inte långt ifrån. Nej, det... Chatty day. Jag har tänkt lite grann. Och vi behöver bara fixa lite mer pengar. Skulle det knarra sig där att jag har tänkt lite grann så att han har mediterat det? Mm. Det var det, det var det som var skämt utav, tror jag. Ja, det kan ha varit. Förklara, så vi skulle fatta alla möjliga skämt. Så, Basse, du såg ut som att du kom på att gå under nu. Alltså, det var bara fuck. Ja, det är fucking smärtsamt att titta på. Ja. Och vad hände med tjejen? Eller dumpar ni? Ja, eller hon dumpar honom. Ja, tjejen, de blev väl lite i, de skrattar ju. Ja, men ja, alltså, det ledde ju ingen vart. De blev så tillsammans, fattar du inte det? Bara, så. Ja, okay. De var gifta, du bara. Ja, ja, okej. Okay. Eller behandlades, eller mellan kulisserna. Så här, off-camera-grejer. Precis, off-camera, vad jag menar. Bara så här, mind by a wonder nu. Typ så här, vad fan. Det är det som är pedaliteten med den här filmen. Det får även de... så mest sin personerna blir galna. Mm, precis. Vi hade det jättebra. Cykelsemester. Kommer vi få se ett självmål i film? Detta filmades efter man hade visat filmen för de här två. Och vad fan har öget mig inne på? Eller håll längre. Lille kissen. Jo. Mjau, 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 mjau. Det obehagligaste jag sett. Ja, det är konstigt att den blir rädd. Som mördare pratar med katter. Ja. Jag skriver ut en salva till dig som du får trycka på de umma partierna. Jag känner att det sista vi behövde nu var att se hans jävla röv i bild. Det var verkligen... Så var glad att han inte vände sig åtminstone. Nej, så det hade varit ett steg upp. Så visar det bild, kommer vi vill se någon lida. Precis, vi ser blodet flyga. Ja, snälla. Be den överkörd. Kommer du göra en Daniel Lemsare nu och typ så här, trampa ihjäl den? Eller var det bara liksom, titta här vilken film. Ja. Det där var production value. Ja, precis. Så vad är det med vinklar? Varför är de helt snia hela tiden? Det är för att man ska känna typ så här. Det ska kännas... Snyggt. Det var inte det jag skulle säga. Vi kan säga så. Det var vatten du skulle ha, va? Ja. Jo då. Satt det. Men man glömde ju köra över honom, då hade det varit. Alltså, båda är snäva. Nu hade de filmat hela filmen. Mm, mm. Och... Men nej, det här blev fan inte bra alls. Jag har sönda kamerajäveln, dräck av den här skiten. Men tyvärr är det 10 minuter kvar. Mm. Ska det vara ett slut då? Det känns ju verkligen som att så här, de här har andra jobb egentligen. Typ lägger och så här, kanske helger och kvällar och så här, och kompisgäng och så. Och det är jättedeffigt som blir så jävla dålig. Du är jättebäst. Jag är jättesämst. Jag är en supernolla. Jag kommer aldrig att bli något. Mm, det stämmer. Minns ni sponsringsträffen?
Kommer ihåg damen längst bak? Hon är död! Vad kul. Det där var typ det enda som närmade sig ett litet skratt. Precis, det var så här, lite grann småleende fick man. Ja. Tänk vad deppigt att vara den människan så att när man dör, det enda man har som är värt att skänka pengar till det här. Ja. Det måste ett liv verkligen suga. Helvete. Här har de också bäddat för en uppföljare, va? Det ser man ju fram emot. Så det var många som heter Värmarsson. Mårten. Johnny Värnarsson, Räven, Dennis Värnarsson, brorsan, Jimmy Värnarsson. Hela familjen där alltså. Hela släkten Värnarsson. Vi gick seppuku efter att den filmen kom ut. Vi kollar på IMDb nu bara, alla har dött samma år. Samma dag, det var så här självmordspakt. Bara, nu är Jan Gontor ute. Så här, drick så här Kool-Aid med gift i. Jag hatar den här filmen. Ja, alltså det gör jag med. Jag ångrar nästan att jag sa att jag kunde skriva denna. Som man bäddar får man ner. Jag ska ju dock skriva Barbie-recension snart, så att jag menar, det går ju jämnt ut, va? Nej, detta är väl... Vi kan säga att det går jämnt ut. Det här... Extra material. Ja. Det här en Barbie-film är som första 10 minuterna. Seriöst. Ja, okej. Okay. Kortfilmen som är... bildspelet, intervjuer med teamet, det vill vi se. Varför? Din dator kapitulerar. Fuck this shit. Okay, du skiter i det då. Nej, Basse. Vill ni se det på riktigt? Ja, jag vill se. Jag vill plåga mig själv. Filmen, ja, det är ju en... Tillbaks till slagsmålsklubben med Wolf. Det här ser ut som en medlem i slagsmålsklubben. Det är explosioner, stunttricks. Stunttricks, det var ju ganska tunt utsagt. Detta är ju på samma nivå som Tacona-intervjuerna som vi spelade in när vi var fucking 10. Filmen mår bra av helt enkelt. Gillar man svensk sommar så gillar man filmen. Filmen mår bra av. Vi sitter här och vill begå på en. Gillar man svensk sommar så gillar man film. Ja, det måste vara för att jag hatar ju svensk sommar, så det måste vara därför jag inte gillar filmen. Kortfilm, ja, det ska vi se. Hur kort är den? Nej. Ja, Basse, nu jävlar snackar vi. Tror du det hade varit tre? Hade en varit dokumentär dagar. Som vann flera priser på festivaler i Sverige som inte grund. Vilka festivaler var det? Anordnade de själva eller? Tänk så här, Django-festivalen var det? Ja, Lagårdsfestivalen typ. Nej, men vad tokigt. Pris! Ja. Fantastiskt. Stäng av. Så efter succén med den här filmen tänkte de, fan, vi måste göra men det. Här finns ju stoff till en hel lång film. Djup. Jag känner att det är alldeles för lång. Det har varit för lång hittills, så det har varit 6 minuter. Ja. Och de tänkte, vi har lång film. Och alltså, man fortsätter bara undra, vilka jävla priser är det de vunnit? Jag vet inte vad som har varit genialt för riktigt. Säg att han är typ såhär riskkapitalist. Han typ tjänar skitmycket pengar. Och så hatar han filmskapare. Det här är hans parodi. Det här är liksom han bara ska göra den här all de jävla losers som spelar filmer. Gör en skitdålig film själv. Bara slänger bort pengar som ingenting. Hela så är det typ ett pengatvättsprogram man har liksom. Men såg ni nu när den här kortfilmen var gjord? 2006. Den här släpptes 2010. Fyra års arbete för detta, va? Fucking guld! Jag gillar det särskilt att man ska såna flimra till i bakgrunden som en datorn klarar inte av varenda redigt. Ja, jo. Händer det något annat? Nej. Hela är bara i denna vinkeln. Bra musikvideo. Det var ju ganska många maskrosor i alla fall. Ja. Försök räkna dem, du. Så. Är vi klara nu? Ja. Nu är vi fucking klara med den här filmen. Jävla. Eller ska vi kolla på den på finska också? Nej, nu, jag skjuter hellre mig själv när jag kollar på den igen. Ska vi ta favoritscenen? Nej, fy fan. Vi är klara med den här filmen. Det där var alltså Django Untor. Jag såg den för tredje gången nu. Jag såg den för andra gången. Ja. Vad tyckte du, Johan? Första gången? Ja. Nej, men gud, jag blev fan på lite dåligt humör av den. Ja. Både så att den var ju svindålig, men sen det var ju deppigt typ. Ja, det är kul att de gör det. Tycker man verkligen om film och vill göra det, så ska man göra det oavsett om man är dålig eller inte. Och de har ju verkligen försökt. Ja. Det märker man ju. Att jag säger att jag mår dåligt av att de har lagt ner så mycket tid på det här, liksom, det är ju jävligt patronizing, men det är typ så det känns. Ja.
Ja. Men alltså, det är kvaliteten i sig. Egentligen, det är det jag tycker nästan är det jobbigaste. Mm. Att veta att de har lagt ner så mycket tid på detta. Mm. Och att det blev så pass dåligt. Man känner själv, hur skulle jag må om jag var det i deras situation? Yeah. Det skulle kännas så jävla jobbigt. Och det gör så att det blir så deppigt att titta på det. Mm. Att man bara sitter just där och bara, fan, tänk fan om det här var jag. Ja, men typ. Det är verkligen så. Jag tänker med det. När vi var kanske 18-19, såhär, efter student och sånt. Mm. Vi alla var väl kanske lite grann drifting. I alla fall du och jag. Ja, jo. Basse plugga ekonomi. Vissa föräldrar i det läget är såhär jävligt på sina ungar och bara, ni måste plugga det här och jobba det här. Mm. Och sen så, men ungar då kanske vill göra film eller göra musik eller såhär. Mm. Och vissa föräldrar är mer liksom peppande med det, såhär. Mm. Men det här känns som ett bevis som alla de här föräldrarna som vill pusha till att klippa och skaffa ett jobb. Ja. Annars blir det så här. Det är en varning. Ja, precis. Kanske jag såg det med Joel också. Alla de är så här 30-35. Ja. De bara tänker, alltså vi måste varna andra barn. Alltså, när vi var i den här åldern, alltså det gick käpprätt åt helvete. Ja. Ja, filmen som alltså min mamma gav mig så jävla mycket pengar och ser vad som hände. Det blev precis. Kanske därför man ska må dåligt av att kolla på den också liksom. Ja, jo. Man ska bli avskräckt. Propagandafilm liksom. Precis. Följ inte din drömmar för i helhet. Lägg av. Klipp er och skaffa ett jobb. Ja, den här vill man ju inte gärna se igen. Men... Jag ska skriva manus till den nu. Jag måste kolla på den 1-2 gånger till. Mm. I detalj. Jo. Mm, det var väl kul. Ifall jag dör snart så vet ni vad. Alltså, ja, precis. Om det försvinner så kommer jag tro att du har äntligen klippt och skaffat ett jobb. Ja. Det ska komma igen. Omvändas. Vad fan håller jag på med? Det kommer inte sluta så här. Det värsta är nu. Vi sitter och skämtar om detta nu. Om 10 år. Om 10 år så sitter vi där och gjort Young Gun Talk 2. Felix som tror liksom 10 år efter bäst före. Åh nej. Ja, det kan ni se fram emot nu, va? Jag hoppas att jag har tagit självmord innan dess. Ja, nej, det var det. Det var det. Man sparar in recensionen som har släppts i det här laget. Hej då. Hej då. Alltså Felix. Mm? Felix, det är inte över än. Men alltså, de hoppar ju. NOOOOO!